Tjena Pikenates! I det här avsnittet tänkte jag att vi ska fortsätta och ta en titt på beten mot varandra. Jag gjorde ett avsnitt där jag jämförde McMyn mot Guppy Junior. Och när jag la upp det avsnittet så fick jag en förfrågan om att göra en annan jämförelse. Och det var mellan Westin Swim och Söder Sportfiskes Scout Swimmer. Så i det här avsnittet så tänkte jag kolla på vilka fördelarna är med respektive bete, vilka nackdelarna kanske är med respektive bete, vad de har för, vad ska man säga, likheter och mycket mer. Kör vi! Viktigt att veta när jag jämför de här två, det är att jag har tagit 12,5 cm versionen av Scout Swimmer som väger 67 gram. Och så har jag tagit 12 cm versionen av Westin Swim. Och det är i suspending versionen som väger 53 gram. Om vi börjar med att kolla på saker som de har väldigt gemensamt. Så är båda swimbaits kan man säga. Det här innebär att när man fiskar hem dem bara lugnt och metodiskt och bara vevar in så har de en egen inbyggd gång. Alltså de har den här S-kurvaturen eller man ska säga. Så de simmar fram och tillbaka vilket gör dem till swimbaits. Därav namnen då säkert Scout Swimmer och Westin Swim. Fastän de här betena är definierade som swimbaits så går de ju alldeles utmärkt och jerka också. Så jag skulle vilja kalla dem mer swim/jerkbaits för att vara riktigt exakt. Det de också har där att de har inbyggt rassel. Där har vi Westin Swim. Och så ett litet, vad ska man säga, ett mindre rasslande i Scout Swimmen. Så Westin Swim. Låter som det är lite större rasselkulor jämfört med Scout Swimmer. Med lite mindre och lite lägre. Andra saker med de här är att de gör sig alldeles utmärkt med moddningar. Alltså man kan sätta på en tail, man kan sätta på sån här spinnerblade. Så båda har möjligheter att förändra till exempel gång. Eller möjligheten att flytta vatten som är till exempel såna här spinnerblades och så vidare. Så båda två funkar utmärkt med att modda. Är det så att man är sugen att måla om de här så görs de även i blanks. Det innebär helt enkelt att de kommer omålade, olackade och så vidare. Så att man själv kan måla om eller skicka till någon annan som är duktig på att måla om och få färger som man själv föredrar. Andra saker de här beten har gemensamt är ju att de görs i flera andra upplagor också. Westin Swim gör ju i 10 cm, 15 cm sinking version och så vidare. Och Scout Swimmen görs i större versioner också. En sak som är väldigt synd med Scout Swimmer, och det kommer vi komma in på, det är ju att den inte har en suspending version. Och det kommer vi prata mer om. Om vi ska plocka ut vardera beter och kolla på fördelar så kan vi börja titta på Scout Swimmen. Den första och mest tydligaste fördelen skulle jag säga är krokarna. På Scout Swimmen så har vi BKK 1.0. Det är de här BT 621/BN tror jag det är exakt. Jag kan lägga en beskrivning från hemsidan här så ser ni exakt vilka krokar det är och hur de benämner det. Så krokarna är betydligt bättre på Scout Swimmen om man jämför med Westin Swim då. Och då pratar vi originalutförande. Det går ju alldeles utmärkt att byta krokar. När det gäller fördelar på Scout Swimmen så var jag lite skeptisk till den gångmässigt de första gångerna jag fiskade med det. Men när jag filmade betet under vatten. Jag har till exempel en video där jag har lagt upp gången på betet i 3 olika hastigheter eller metoder. Jag kan lämna en länk i beskrivningen till den här videon om ni vill se exakt hur den rör sig under vattnet. Men det jag varit väldigt positivt överraskad över det var hur gången blir när man verkligen får till den. Den är inte lika lättfiskad som Westin Swim. Men när man får till den så tycker jag att det blir en riktigt fin gång på det här betet. Och de här två fördelarna, gången och krokarna, det skulle jag säga är de största fördelarna på Scout Swimmen. Om vi ska kolla på Westin Swim då, fördelarna där, då är det ju framförallt deras suspending-funktion. Jag tycker att alltså suspending-funktionen, alltså det här förmågan att stå stilla i vattnet eller sjunka långsamt är bland det bästa jag har sett när jag filmade de här under vatten och sen tog en titt på det hemma. Jag är jätteimponerad över hur Westin har lyckats att få till den här suspending-funktionen. För det är absolut inte lätt. Jag har gjort egna beten
allt från jerkbaits, tailbeten och få till en riktigt fin suspending-funktion där betet liksom håller sig stilla och så bara sakta sjunker med kanske ett litet rull är absolut ingen lätt uppgift. Och det tycker jag att Westin har lyckats utmärkt med. En annan av fördelarna som jag tycker, och det här är ju mina subjektiva åsikter, det får ni tänka på, det gäller ju hela den här videon, det är mina egna åsikter och så vidare. Men en sak som jag tycker om med Westin, det är ju mängden färger. Det är absolut inget fel på färgerna på Scout Swim, men några av dem är bland de bättre färgerna tycker jag. Den här gäddfärgen till exempel är en av mina favoriter. Så färgmässigt har Scout Swim en superfina. Men Westin Swim har ju funnits ute så länge och har testats i så mängd olika färger. Så det finns några riktiga klassiker och några riktigt bra färger. Papegojan på Westin är ju en av de bästa papegojfärgerna tycker jag. Och även deras pikefärg, den här klassiska gäddfärgen och deras Red Tiger. Några av de här verkligen klassiska färgerna har levererat om igen. Så på färgskalan kan man säga så tycker jag att Westin lyckas bättre. Andra fördelar med Westin Swim det är ju att den görs i lite fler modeller än vad Scout Swimmen gör. Den här i 12 cm har ju både en suspending som vi har framför oss här. Men sen har de även en sinking som jag tror väger 59 gram. Så där har man mer möjligheter. Kastmässigt, och det här är jag vet att vissa kastar annorlunda med olika beten. Men min upplevelse det är att Westin Swim kastar något bättre än vad Scout Swimmen gör. Scout Swimmen har lite det problemet när man kastar att den börjar röra sig lätt i luften. Och det gör att man tappar lite den här rörelseenergin som ska framåt. Och så börjar den wobbla och så tappar man lite av den energin och kommer inte lika långt. Och där gör sig Westin Swim superbra. En annan fördel med betet om man tittar på längden. Den Scout Swimmen vi hade var ju 12,5 cm och vägde 67 gram. Westin Swim är ju 12 cm så det är inte jättemycket mindre. Det är en halv centimeter bara. Men det väger, vad blir det? 53 minus 67, det blir 14 gram mindre. Och det här innebär ju att man kan fiska Westin Swim med lite lättare utrustning. Om det nu skulle vara så att man har ett spö eller liknande som bara klarar att kasta upp till 60 gram. Då är Westin Swim fortfarande med på den skalan. Om man ska kolla då på lite negativa aspekter. Vi har ju blandat det lite när vi har pratat om positiva jämfört mellan de två. Men några saker som man kan lyfta fram som negativa om vi tittar på Scout Swimmen först. Det är att när man fiskar med den så har den en tendens till att driva upp. Så den vill driva upp och sen sjunka väldigt snabbt. Och det här gör för en sån som mig som fiskar på väldigt liksom, konstanta, liksom, vad ska man säga, djup. Jag fiskar mycket innermarer, över gräsbälten och så vidare. Och då kanske jag vill ligga med liksom ett halvmeters spann. Säg att jag fiskar på 1,5 meters djup och så vill jag bara ha den kryssandes på 1 meters djup. Då är det svårt att få till det med Scout Swimmen om man jerkar hem den. Vevar man hem den så blir det lättare. Men om jag väljer att jerka hem den då har den en tendens att sticka upp mot ytan och sen sjunka väldigt snabbt. Så skulle jag säga vilken som är mest lättfiskad så skulle jag absolut säga att Westin Swim är mer lättfiskad. Det är inte konstigt att många guider har det som ett nummer 1-bete när man åker ut på guidningar med kunder som kanske inte har så stor fiskeerfarenhet. Då är Westin Swim en riktig nybörjarkanon och verkligen hinkar upp gädda. Så tittar man på Scout Swimmen så skulle jag säga att den får en jättefin gång när man lär sig den. Om vi pratar jerkteknik. Veva in är ju inga konstigheter. Det är bara att veva lugnt och försiktigt. Och så simmar de hem. Men vill man jerka hem betena då är Scout Swimmen svårare att få till. En annan sak som jag skulle säga som är den största negativa aspekten. Det är att betet sjunker alldeles för snabbt. Jag har filmat och jämfört Scout Swimmen mot andra beten. Och att de benämner det här betet som slow sink tycker jag nästan är felaktigt faktiskt. Jag skulle lätt benämna det här betet som sjunkande och ingenting annat. Det som blir svårt här det är ju när man vevar hem den eller jerkar hem den så sticker den uppåt och sen sjunker ner. Så den håller sig ändå ganska grunt. Så den fiskar bra grunt men den sjunker väldigt snabbt. Och därav lite det här att det blir svårt att fiska med det om man är ny och inte har provat betet förut. Om vi går tillbaka och tittar på Westin Swim och de nackdelarna som det betet har så är ju det många kommer få erfarenhet av. Det är krokarna. Det är faktiskt bland de sämre krokarna jag har fiskat med. Jag tror att det står i beskrivningen som Japanese Style Carbon Hooks eller någonting. Så det är inget bestämt märke eller någonting liknande. Så där tycker jag verkligen att Westin borde göra en liten satsning och ta in ett krokmärke som BKK eller någonting liknande. Som står för lite bättre kvalitet. Så krokarna byter jag nästan ut direkt
när jag har köpt en Westin Swim ny i butik. Andra negativa aspekter, och det här är väldigt kopplat till mig och mitt fiske, det är att när man görkar hem Westin Swim så kan den få en väldigt konstig oregelbunden gång. Och jag vet att det kan funka väldigt bra för att trigga gäddetugg. Men jag är en liten sån här kontrollbehovsperson, så jag tycker om att veta hur ett bete rör sig när jag görkar hem det. Och där tycker jag att Westin Swim kan ha en liten för oregelbunden. Det kan liksom snurra runt och bete sig lite för konstigt för min smak. Men det är väldigt, väldigt subjektivt. Där hade vi dem då. Scout Swimmen 12,5 cm, 67 gram. Westin Swim här i suspending-versionen på 53 gram, 12 cm. Om man ställer sig frågan då, vilket bete skulle jag välja om jag bara fick välja ett? Då skulle jag gå på Westin Swim. Det här skulle vara avgörande dock om jag visste vilket djup jag ska fiska på. För en sak som Scout Swimmen gör sig lite bättre, det är att den fiskar riktigt bra på sig så här 2-4 meter. Så skulle jag veta att jag ska fiska lite djupare, då skulle jag faktiskt välja Scout Swimmen just på grund av dess sjunkhastighet och dess fina gång när man väl får till det. Men har jag inte riktigt aning, kan vara att fiskedagen kanske kommer växla i karaktär, då skulle jag hellre ta med mig Westin Swim. Får jag bara ta med ett, då skulle jag faktiskt ta Westin Swim i sinking. För den är mer lätt att kontrollera då, både på lite djupare vatten, men man kan även det jag brukar kalla för uppåtgörka och få den att kryssa lite grundare. Min absoluta favorit bland Westin Swimmarna är däremot suspending-versionen på 53 gram. Just för dens fantastiska suspending-funktion. Hur den kan stå fint och stilla i vatten och bara sjunka ner långsamt. Och verkligen trigga de där lite segare gäddorna tugg. Har visat sig vara jätteeffektivt. Är det så att du har fiskat med något av de här betena och har lite tankar och tycker, då får du jättegärna skriva det i kommentarerna. Du har kanske till och med jämfört de här någon gång och reagerat på skillnader och så vidare. Och då får du också jättegärna skriva ner dina erfarenheter i kommentarerna. Jättetack för att ni hänger med på det här avsnittet. Ni vet att vi lägger upp nya avsnitt varje måndag klockan 4. Så ni får hemskt gärna följa kanalen, klicka på den där notifieringsknappen så missar ni inga jämförelser mellan beten, recensioner av spön, vloggar från fiskeresor och mycket mer. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken. Ses om en vecka. Ciao!